Sveriges makalösa föräldrar och barn utmanar politikerna valåret 2014. Hej, jag heter Moa och jag är 15 år. Jag undrar varför jag är straffmyndig när jag fyllt 15, men jag får inte vara med och rösta förrän jag är 18. Hur kan det komma sig att jag är mogen nog att dömas för ett brott jag gjort, men jag får inte vara med och påverka samhället förrän jag fyllt 18? Vad tycker ditt parti om det här? Ja, jag kan tala om för er att i våra register 2014 finns det 1400 barn som har ett skadestånd. Vad jag vill säga med det här är att repressalierna är enorma för en ungdom som åker på ett skadestånd. Så låt oss jobba ännu mer förebyggande för att vi inte kommer in i den sfären.